Så, nu kör vi. Det är överspelat. Kommer det upp någonting nytt så kan ni höra av er. Jag känner dem Kenneth är lite sur idag, så att han bör helst lämnas i fred närmsta timmen, klart slut. Ah, jag behöver en whisky. Men så blir ju när det inte får dricka den mängden alkohol. Ja, så det man blir ju... Ja, jävla skinnen här. Där står en stor jävla bil. De ropar, nu kommer han vara sin kompis. Ja. Kom radion där, ja. Maskering, jag tar. Personen fick upphämtning av en svart sultan här då. Personen i bilen... kommer till mig nu. Personen i bilen skrek, Jimmy kom hit. Så jag misstänker att det var Jimmy Chavera vi pratade med där. Kom. Stanna här nu då, stanna! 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 Helvete! Stanna! Vad fan? Ja, kom igen Kenneth. Vad håller du på med? Sätta på radan för fan. Ja. Vad var det för... Nej, det här löser vi. Vi vill inte ha en inbrott var det. De här jävla... Vi ropar inte hit resten av idioterna. Det går bättre om vi gör det här själva. När man, det står fan rätt alltså. Va? Det räcker med... Ja, då rätt. Det räcker fan med en bil. Alltså. Ja, jag menar. Det är en i bilen och sen... Jag tar passageraren. Nu jävlar. Hur då? Ska du kunna springa? Ja, han var lite snabbare än mig. Ja, undrar varför. Ja. Du jagar ju någon som väger typ 60 kilo. Och vad väger du? Ja, 160. 169. Ja. Det är 109 kilo mer, brukar. Ja, det är sant. Har du papper och penna så ska vi skriva regnumret. Ja, vänta. Vad är regnumret? SRQ Adam 080. Jag kollade. Snyggt, Kacke! Exakt, Charlie Mindo. Jag ringer han. Ska visa hur man gör det här. Gör så här, att vi var nere. Vad håller du på med? Jag har bil för fan. Ja, bra. Det vill säga, kör upp här. Oj då. Kör, ska vi säga, jag ringer den här jäveln. Ja, vad Charlie? Ja, hej Charlie. Där är Bjurka Parkvall, polismyndigheten. Hejsan, vad håller du på med just nu? Jag står på motelltaket. Du står på motelltaket? Har du möjlighet att komma in till polismyndigheten omedelbart? Vadå då? Jag misstänker att du är utsatt för brott här. Jag är utsatt för brott? Ja, på ett sätt eller ett annat. Jag vill att du kommer in till stationen omedelbart. När kan du vara där? Ja, men... Kan jag hämta honom med en annan bil? Får jag se om man är där? Kan vi komma och hämta dig? Ska du hämta mig? Ja. Ja, det ser bra ut nu faktiskt. Ja, vad bra. Vi hämtar dig nu då. Hej. Ja, men god kväll. Vem pratar du med telefon då? Aha, ja, just det. Du kan kliva ur bilen här och passageraren. Du kan också kliva ur och så kan du gå mot min andra kollega. Så, och så kan du lägga dig på marken. Lägg dig på marken. Så, kryp in mot staketet. Jävla staket. Eller alltså mot den här jävla krukväxten. Kaktusen, kryp in där. Ja. Sådär. Bjurka, du bojar där och så finns jag här.
Så. Kan du ligga där? Kan du boja den andra bjucken? Ja, jag är på väg. Lägg den här. Ja, det går. Ja, sätt det då. Har vi någon ledig enhet som kan ansluta på biljakt, tack om. Så. Ska vi se här. Så där. Så får du sätta den där.